God morgon och välkommen till dagens yogapass. Jag heter Jimmy Andersson som ska leda dig igenom ett grundpass. Kom igång med kundalini-yoga. Så vi börjar med att du sätter dig till rätta på yogamadrassen, på meditationskudden. Ryggen rak, nacken i nacklås, blundar. Ta några långa djupa andetag. Andas långsamt. Du har tummen lätt mot pekfingret. Andas in. Känner hur magen jäser ut. Hur bröstkorgen höjer sig. Andas ut. Känner hur bröstkorgen sjunker ner. Magen sjunker in. Känn att andningen skapar ett lugn inom dig, att du känner dig avslappnad. Jag brukar påminna mig själv att jag behöver inte tänka på något speciellt, jag behöver inte göra något speciellt, utan kan bara slappna av. För handflatorna emot varandra, gnugga dem emot varandra. Tummarna in mot bröstbenet. Vi tonar in med mantrat Ong Namo Gurudev Namo. Jag hälsar den obegränsade kreativa kraften och den inre visdomen. Vi tar ett djupt andetag in för att börja. Ong Namo Gurudev Namo. Ta ett djupt andetag in. Andas ut och vi lägger ner händerna på knäna. Tumme lätt mot pekfinger. Får du ingen annan instruktion så är det alltid efter intoning och emellan yogaövningar. Så är det de här långa, djupa andetagen. Och i dagens pass kommer vi också göra några övningar med eldandning. Och vid graviditet och menstruation så andas du istället långa, djupa andetag. Sträcker armarna rakt ut, handflatorna uppåt. Sedan lyfter vi upp armarna så att de hamnar ungefär i 60 graders vinkel. Fingrarna är ihop och händerna är emot varandra. Vi blundar, fokus i tredje ögat och andas eldandning.
eldandningarna genom näsan. Magen, och det är magen som rör sig så bröstkorgen är helt stilla. Har du en ny föräldraandning så kan man först börja att träna genom munnen lite korta så man kommer igång. Och sen bara stänga munnen och fortsätta genom näsan. Och vi tar ett djupt andetag in, håller andan. Andas ut all luft. Du gör rotlåset. Du kniper med anusmuskeln. Dra upp musklerna runt urinvägstrakten och dra in nedre delen av magen. Håller alla tre låsen, alla tre kontraktionerna. För energin upp längs ryggraden. Släpper låset. Andas in. Andas ut. Kommer ner med händerna. Lägger upp händerna på knäna. Tummen lätt mot pekfinger. Långa djupa andetag, du tänker satt på inandning och tänker nam på utandning. Sitter bara avslappnat lugnt i lätt meditationsställning. Och låter effekterna av föregående yogaövning integreras i kroppen. Nästa yogaövning är ryggflex. Jag brukar tycka det är lättare att sitta utan kudde under baken. Nu kan du känna själv vad som känns bäst för dig. Ta tag med händerna runt främre ankeln. Andas in, flexa fram. Andas ut, flexa bak. Andas in, fram. Andas ut, bak. Och vi andas genom näsan. Andas in, fram. Andas ut, bak. Känna att det är andningen som styr rörelsen. Det kan vara vanligt i början när man gör ryggflex här att huvudet rör sig upp och ner. Du kan tänka på att du balanserar någonting uppe på hjässan så att ansiktet hela tiden är vänt framåt. Och vi tar ett djupt andetag in, sträcker ryggen rak. Andas ut. Andas ut all luft. Vi gör rotlåset. Kniper anusmuskeln, musklerna kring urinvägstrakten och dra in den nedre delen av magen. Håller kontraktionerna, känner hur energin pressas upp längs ryggraden. Släpper låset och andas in. Andas ut. Vi lägger händerna på knäna, tummen lätt mot pekfinger.
Du tänker satt på inandning. Tänk en namn på utandning. Känn att du sitter med rak rygg, nacken i nacklås. Vi sträcker ut benen framför oss. Ta tag med händerna, antingen nere vid tårna eller smalbenen på knäna, vad du tycker att det känns bra för dig. Sedan andas vi in med rak rygg, andas ut, böjer oss framåt. Andas in, upp, andas ut, ner. Andas in, upp, andas ut, ner. Och var du än sätter händerna så håller du dem still på samma ställe, så de glider inte upp och ner längs benen, utan du håller dem på ett och samma ställe. Andas in, upp, andas ut, ner. Ögonen stängda, fokus i tredje ögat. Andas in satt, andas ut nam. Du är närvarande i övningen och känner hur det är andningen som styr rörelsen. Vi tar ett djupt andetag in, sträcker ryggen rak. Andas ut all luft. Och andas in. Du andas långa djupa andetag. Du sätter dig i lätt meditationsställning. Tummen lätt mot pekfinger. Rak rygg, nacken i nacklås. Andas långa, djupa andetag. Avslappnad i ställningen. Känn också att du slappnar av i ansiktet. Slappnar av i sinnet. Du är fullständigt stilla. Bara känner andningen. Lugnet. Nästa yogaövning är ryggradsvridning eller tvättmaskinen. Så vi lyfter upp händerna på axlarna. Fingrarna fram, tummarna bak. Känn att vi kan slappna av i ställningen med rak rygg. Andas in vänster, andas ut höger. Andas in, andas ut. I en flödande rörelse så vi stannar inte upp. Varken åt höger eller vänster. Känn att du har ett flöde i rörelsen. Andas in vänster, andas ut höger. Du kör ett tempo och en rytm som passar bra för dig.
Och tar ett djupt andetag in i mitten. Andas ut. Andas ut all luft och gör rotlåset. Håller låset. Släpper låset, andas in. Andas ut och vi kommer ner med händerna, lägger tummen mot pekfinger och händerna i knät. Vi lägger oss ner på rygg. Nästa yogaövning i yogapasset är stretch pose. I den här övningen är det också eldandning. Som sagt, under graviditet och menstruation är det långa djupa andetag. Och du kan också, vid graviditet och menstruation ska man inte anstränga magen så mycket, så att då kan du bara välja att andas långa djupa andetag och lyfta upp ett ben. Och egentligen bara ligga kvar på rygg. Och vill du så kan du bara ligga kvar och vila helt på rygg. Men annars så lyfter man upp huvudet. Lyfter upp fötterna ungefär 10 cm från marken. Händerna vid sidan av kroppen. Nu har vi ögonen öppna och håller fokus på stortårna. Sitter in i ställningen, sträckställningen, stretch pose. Fokus på stortårna. Och eldandas. Vi tar ett djupt andetag in. Andas ut all luft. Gör rotlåset. Släpper låset, andas in. Och andas ut, kommer ner med händerna och fötterna och slappnar av vilandes på rygg. Andas en avslappnad, djup andning. Känn att du fullständigt slappnar av i benen, i armarna. Slappnar av fullständigt och låter effekterna av yogaövningen integreras i kroppen.
Så kan du komma upp och sitta i lätt meditationsställning igen. Gärna sätta en kudde under baken. Vänder vi handflatorna ner mot knäna, lägger händerna över knäskålarna. Rak rygg, nacken i nacklås. Blunda, fokus i tredje ögat. Andas in, lyfter upp axlarna mot öronen och andas ut, slappnar av. Andas in, lyfter upp, andas ut, släpper ner. Och här är det också viktigt att du känner att det är andningen som hjälper till att lyfta axlarna. Och att du fullständigt slappnar av i axlarna. Släpper alla eventuella spänningar när du släpper ner axlarna. Andas in upp, andas ut ner. Ta ett djupt andetag in, andas in, lyfter upp axlarna. Andas ut, släpper ner axlarna. Andas ut all luft, avsluta med rotlås. Släpper låset, andas in. Andas ut. Då går vi vidare till Sat Kriya. Det går att sitta kvar i lätt meditationsställning om du har svårt att sitta i klippställning. Men om det funkar för dig att sitta i klippställning så sätter vi oss på knä, sitter på hälarna. Ryggen rak, nacken i nacklås. Vi tar och för ihop händerna, knäpper händerna. För upp pekfingrarna så att de pekar uppåt. Och tummarna korsar varandra. Men så att höger tumme ligger närmast kroppen, överst. Och kvinnor så att vänster tumme ligger närmast kroppen, överst. Vi lyfter sedan upp armarna. Håller också ihop handlovarna under hela övningen. Sträcker upp armarna. Blundar, fokus i tredje ögat. Sedan kopplar vi då mantrat Sat Nam som vi säger högt. Och på Sat så drar vi in magen och skickar energi upp från magen, upp längs ryggraden, upp genom hela kroppen. Sat Nam, slappnar vi av i magen på Nam. Sat. Så drar vi upp energi längs ryggraden. Nam, slappnar av. Och du följer mitt tempo. Sat, nam, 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 sat, nam. Sat Nam, Sat Nam,
Satnam, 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 Satnam. Ta ett djupt andetag in. Håll andan. Andas ut. Andas ut all luft. Gör rotlås. Släpper låset. Andas in. Gör rotlås. Släpper låset. Släpper greppet. Andas ut. Kommer ner med armarna. Du lägger dig ner på rygg för att vila. Benen lite isär. Armarna ner längs kroppen. Handflatorna vända upp emot taket. Känn att andningen är avslappnad. Att du slappnar av fullständigt.
Du behöver inte göra något, du behöver inte tänka på något, utan kan fullständigt slappna av. Slappna av i ben, armar. Hela kroppen avslappnad, ansiktet. Sinnet avslappnat. Känner bara ett lugn. Du börjar röra på fingrar och tår. Rulla handleder och fotleder. Grimasera lite grann, lossa på spänningar i käkar och ansikte. Vi sträcker upp armarna över huvudet i en riktig morgonsträckning. Vi lyfter upp händer och fötter och gnuggar dem emot varandra. Rulla några gånger fram och tillbaks längs ryggraden. Gungar upp och sätter oss i lätt meditationsställning. Sätter oss till rätta med rak rygg, nacken i nacklås. Tumme lätt mot pekfinger. Långa djupa andetag. För samman handflatorna, gnuggar dem emot varandra. Tummarna lätt in mot bröstbenet. Och vi tonar ut med tre långa satnam. Andas in för att börja. Så. Bocka och tacka dig själv för det fina arbete som du har gjort för dig själv den här morgonen. Så jag tackar så mycket för idag och påminner dig om att ta med dig det här lugnet, det här som du har skapat för dig själv den här morgonen. Ta med dig det resten av dagen. Tack så mycket.